Hej hjärtat, alltså jag har jobbat natt. Jag är sjukt trött. Ja, men jag ska sova idag så det är lite trist. Ebba har trött på Amir för han är så sjukt slös. Ebba har dumpat Amir. Hör att du dumpar Ebba? Är det okej om jag ringer henne eller? Vad fan snackar du om? Vad säger du?